Där ja, man. Där ja. Så där ja. Trodde du inte? Där ringde klockan och hon slog 1:45 dansenslaget. Ja, dags för dans och idag bugg. Max Fenders ligger bakom ett av Musik Sveriges märkligaste tilltag, dadda, hink och spade. Men det är inte den vi ska lyssna till idag. Istället ska vi njuta ett annat mästerverk namnat Party för två. Det är inspelat under det sista av dansbandens guldår, nämligen 1976. Och denna sång så lallas det och framförallt repeteras och tas om en hel del gånger. Och nu är låten ganska kort, så själva berättelsen har blivit lite, kan man säga, rumphuggen. Jag vill att ni lyssnar noga på texten, för det är en ganska vid och härlig inblick i livet. På party för två ikväll, med ost och vin och tända ljus. Och så sätter jag på grammofon som får stå och spela medan jag håller på. Ja, då sätter jag på grammofon som får stå och spela medan jag håller på. Ja, då sätter jag på grammofon som får stå och spela medan jag håller på. Vi slickar och suger på varsin glass, det är väl inget undersär. Och jag låter det gå någon minut eller två, sen bjuder jag på frukt och bär. Ja, jag låter det gå någon minut eller två, sen bjuder jag på frukt och bär. Ja, jag låter det gå någon minut eller två, sen bjuder jag på frukt och bär. Men i tambur hon sa, om jag ger dig ett nummer till mitt arbete, kan du väl ringa någon dag. Om jag ger dig ett nummer till mitt arbete, kan du väl ringa någon dag. Om jag ger dig ett nummer till mitt arbete, kan du väl ringa någon dag. Det är Max Fenders. Men vad snopet, jag vill veta vad som hände. Vad hände sen? Han fick numret, är de kompisar nu? Eller blir de ihop sen? Vad hände? Ja, det slutade med att han fick hennes arbetsnummer. Ja. Men det man undrar ju är, hur långt i dejtandet har de kommit? Ja. För han får hennes nummer först nu efter den här middagsdejten. Ja, till jobbet. Hur har de då kommit i kontakt tidigare? Ja. Gick han till krogen och frågade första bästa, vill du följa med mig hem på middag? Ja. Eller de kanske träffades på krogen och bestämde då, kanske en vecka innan, nästa torsdag kan du komma hem till mig, hon fick hans adress. Mm. Men då vill man ju gärna att de ska ha bytt nummer ifall någon av dem fick något förhinder. Precis. Och sen har han laddat upp där. Han är inte alls förberedd på förhinder, för han hade laddat för dubbel efterrätt. Dubbel efterrätt, ja. De har sugit där på en glass ett tag, och sen efter ungefär en minut, då plockar han fram efterrätt nummer två. Bär. Det här är rikstäckande Raitant Titan. Rena fina rut, du ser så ren och fin och fräsig ut. Rena fina rut, du är ju rena rama snöigt rut. Rena fina rut, du har så rena fina attribut. Rena fina rut, du vore fin i TV-rutan rut. P3.